Så, vad är klockan? Hon är 4:05 och båten, vi ska checka in senast klockan 4. Så kör vi! Ja. Här har vi det, sådär. Lilla barnhemmet. Ja. Här har vi lilla föreståndaren. Ja. Där har vi tolken. Vi fyllde ett helt rum. Med prylar. Ja, vad säger du? Ja, har det bra, mamma. Ja. Bye-bye.